Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Snabb start från nummer 3 Milso. Invändigt är 2 Godes Solo. Tredje häst 7 Holly Ronnie. Sedan nummer 6 Julius Lagö. Invändigt där finns också 1 Awesome Girl Bank. Längre ner i andra spår 5 New Island Brewline. Så är det 9 Rainman Eson. 10 Victor Maxim och 8 Spidy Sallöv. Men ledningen den har nummer 3 Milso, närmast följd av nummer 2 Godes Solo, tredje häst 7 Holly Ronnie, 500 meter 1:13,6. Första häst i andra spår 6 Julius Lagö. Sedan i fjärde par invändigt 1 Awesome Girl Bank, har utvändigt nummer 5 New Island Brewline. I femte par invändigt sedan så finns 9 Rainman Eson med 8 Spidy Sallöv på utsidan. Och så avslutar sedan nummer 10 Victor Maxim. Tre Milso i ledning, 2 Godes Solo i rygg och första häst i andra spår 6 Julius Lagö när hästarna strax är framme vid 1000 meter. Och då har man öppnat dem efter en 16,3. Tre Milso med 6 Julius Lagö snett på utsidan, där bakom 2 Godes Solo och 5 New Island Brewline. Tredje par invändigt 7 Holly Ronnie, i andra spår 8 Spidy Sallöv. Fjärde par invändigt 1 Awesome Girl Bank, utvändigt där finns 10 Victor Maxim och så avslutar nummer 9 Rainman Eson. 800 meter återstår då när hästarna ger sig ut på den sista bort så långsidan oförändrad 3 Milso. Nu med 6 Julius Lager i rygg och 5 New Island Brewline som första häst i andra spår, fjärde häst i 8 Spidy Sallöv. 3 Milso leder, 5 New Island Brewline på utsidan. I rygg på ledaren nummer 6 Julius Lager, utvändigt där finns 8 Spidy Sallöv, femte häst i 1 och som Girl Bank. Mitt i slutkurvan så har Milso någon längd till godo på 6 Julius Lager och 5 New Island Brewline. Där bakom så kommer nu angrepp ifrån nummer 8 Spidy Sallöv. In på upploppet med 3 Milso i ledningen. Här kommer nummer 8 Spidy Sallöv. 3 Milso leder före 6 Julius Lager och längre ut 8 Spidy Sallöv. 3 Milso sticker undan här före nummer 6 Julius Lagö och 3 Milso är på väg mot segern. Nummer 3 Milso. Carlos Söderström avslutar dagens tävlingar här på Jägersro. Han gör det tillsammans med Milso. Grattis! Ja, men tack så bra. Det här hade du full koll på. Ja, men faktiskt, det hade jag. Så hur, jag såg den här i provstarten, såg ju jättefin ut. Och sen, kör du enkelt till ledningen? Ja, men absolut, men jag var ju stor favorit. Så att de skulle få ledningen så, hon är ju naturligt startsnabb också, det förstod jag. Så att ingen skulle köra så jättemycket emot henne. Så att, ja, det var bra. En tids uppehåll här innan förra starten och så blev det en andra plats och nu en seger. Vad har varit däremellan? Ja, men hon har vintertränat länge och väl. Vi har haft rätt så dåliga träningsförhållanden i vinter och så hon fick träna på lite extra. Och det behövde hon också. Hon hade en rätt så dålig fjolårssäsong. Även om hon glimtade till ibland så fick hon inte ut särskilt mycket alls av säsongen. För det är en rätt så bra häst egentligen. Men det har krånglat mycket med hennes muskelproblem och massa små fel hela tiden, men nu är hon verkligen på rätt väg och det har hon visat nu inte också någon att träna. Båda gott nu? Ja, men det gör det. Det gör det. Stort grattis där. Ja, men tack så bra. Det var Carlos Söderström som vinner dagens sista lopp här på Jägersro tillsammans med Milso.